Susanne och Tobias i en American Smooth. Den ditt hjärta kanske gråter, så kommer drömmen åter med kärlekens vackraste sång. Saga, Susanne och Tobias. Alltså jag tror jag aldrig har sett er läckrare. Det är fantastiskt båda två. Men, ja men tack, ja. Vi går inte av för hacken någon av oss. Men vad säger Ann? Jag håller helt med. Ni är otroligt vackra tjejer båda två. Jag vill dock säga, idag Susanne tyckte jag att du kändes lite nervös. Jag tyckte du upplevdes lite osäker. Och det är inte den självsäkerheten som jag upplevt i din blick och i din rörelse tidigare. Jag känner också att du måste försöka vara lite mjukare i knäna så att du kan följa Tobbe lite mer. Mycket välvald koreografi. Bra rörelser med dina armar, men jag vill ha lite mer dans i kroppen. Men den här sagan handlar ju om en hjältinna. Och jag är helt övertygad att om du kommer ta mina ord och gå hem och jobba på dem, så kommer du tillbaka och visa mig motsatsen nästa vecka. Tony? Susanne, alla som deltar i Let's Dance gör sin egen resa. Och du började okoordinerad, obalanserad med dålig attackkänsla. Du är balanserad, du är koordinerad, du har attackkänsla. Du står för det här golvet, du har aldrig dansat förut. Du klarar en relativt svår nummer för dig själv. Du gör det med glitter, glamour och finess. Jättebra. Dömet. Härligt. Om du är kvar till nästa vecka, jag vill se den Susanne på dansgolvet som jag såg förra veckan. Med självsäkerhet. Ta plats. Men det kan också vara så att Askungen kan ju vara lite blyg för att sedan plötsligt bromsa ut. Så, tusen tack säger till Susanne och Tobias. Är det så att